Ja, vi har kommit in i oktober nu, den 1 oktober idag, 2021. Och det är blåsigt, det är sån här höstväder idag med blåst. Och inte så skön värme. Och då är man ute i solen så att den värmer inte längre. Så det är ungefär samma som när man börjar på våren. Är det här en avslutning på sommaren? Det är mycket negativt när jag pratar om mina upplevelser. Men det är så att jag har hela tiden varit jagad utav djävulen. Han ville ju döda mig redan från första minuterna jag var här på jorden. Men Gud, han gömde ju mig i min mammas mage, så hon visste inte att hon var gravid förrän hon var i femte månaden, och då var det för sent att göra abort. Annars hade hon gjort abort, för hon var för gammal för att ha ett tredje barn inom 5 år. Jag kan ju förstå henne nu så på äldre dagar. Men jag skulle vara kvar där, men hon kunde ju inte sköta om mig. Utan mina äldre syskon, elaka syskon, tog ju över så mycket. För hon hade ju fullt upp med min pappa också som alkoholist. Jag kan förstå henne, vilket jobb hon hade. Hon var 42 år när hon fick mig. Men jag kan ju inte sitta här och ljuga. Sån är inte jag liksom. Då, om ni vill att man ska ljuga för er, då kan ni ju gå och läsa en bok eller liksom lyssna på en bok som någon har fantiserat ihop. Om ni vill ha några lögner, om ni inte vill ha verklighet. För det här är min verklighet, och som jag fick leva i och lever i idag, för att djävulen är fortfarande försöker att döda mig. Så det är ju något jätteviktigt jag ska göra innan jag slutar här på jorden, så är det något viktigt. Men jag kan ju säga något väldigt trevligt som jag upplevde i USA när jag var hemlös. Så då, som vanligt, så på morgonen, om det var söndagsmorgon, så när jag gick ut från där jag var, så brukar jag säga till Gud att visa mig, led mig till en kyrka du vill att jag ska vara i idag då. Och så jag gick ju, och sen så var det en kyrka där på något vis som lockade in mig i den lilla kyrkan som var. Och det var en svart kyrka igen. Det har ju Gud ville att jag skulle vara i svarta kyrkor i 95, minst 95%. Jag var aldrig in. Jag var en gång i en vit kyrka, och den var väldigt, den var inte trevlig alls, för det handlade om pengar. Hon som jag bodde hos, hon var ju tvungen att köpa nya kläder varenda gång hon skulle till kyrkan. Men hon köpte ju inte nya, utan hon gick ju på sån här loppisaffär och köpte. Och så skulle vara måla naglar, och det skulle fixa så mycket innan hon kunde komma till kyrkan. Alltså, man ska ju inte komma till kyrkan med jeans och med kläder som man brukar ha när man jobbar.
Man ska ju klä sig lite fint för att avvika från vardagen när man går till kyrkan. Men man behöver ju inte se ut som en julgran. Men i den kyrkan så var det som en julgran. Och han såg ju, jag hade ju inte, jag målade ju naglarna med henne, tillsammans med henne. Men jag hade ju inte de där fina kläderna. Så den vita prästen, han brydde sig inte om att välkomna mig eller någonting. Utan han gick ju till de som såg rikast ut och pratade med dem bara. Men det här var när, på morgonen då var jag till Svartkyrka. Och jag visste ju inte vad jag gick in i. Men den kyrkan hade födelsedagsfest. För de svarta kyrkorna, de har alltid liksom farmor eller mormor till prästen. Som den liksom kyrkans mamma. Liksom, hon är mamma över för allihopa liksom, om det är nu att hon gör något, men hon kallas för det. Så det var födelsedagsfest för mamma i kyrkan. Och det var så vackert, för det var bara svarta människor, alltså amerikanska folk i kyrkan. Men det var en vit pojke som var där. Och de gick ju fram och gratulerade den gamla tanten och på hennes födelsedag. Och den här vita pojken, han gick ju fram till henne och gick upp riktigt upp i knät hos henne och krama om henne och gratulerade och sa gratulera mamma, sa han. Så att de hade förmodligen, han var kritvit, så det var ingen blandning på honom, så de hade nog, det finns ju svarta som adopterar vita barn, för de ser inte färgerna på huden och alla är vi lika liksom. Vi är ju det. Så det var så vackert att han satt uppe i hennes knä och riktigt så där nästan gråtigt sa gratulera henne. Han var ju, det var ju ingen liten pojke, han var kanske 14-15 år och gjorde så. Jag tyckte det var så vackert. Och sen efter gudstjänsten så sa de till mig att jag kunde komma med på födelsedagskalaset. Så då fick jag ju komma hem till den här mamman i kyrkan. Och det är ju alltid liksom jättemycket mat när de afroamerikanerna i USA, när de laddar upp med mat. Och det är ungefär samma mat. Jag tycker det är så roligt att det är samma mat. Att man, det är samma mat som man äter liksom på lördag och söndag som man äter till fest. Liksom. Vet exakt vad det är för mat de kommer att bjuda på. Och samma sak, den maten som man fick som fattig, det var ju mat som var som för de svarta att äta. Så det var samma sak man fick i mat också hem till sig. Om man hade ett hem så fick man det. Och det är ju liksom kyckling som är panerat, som kan vara cornflakes. Du kan
panera den och sen koka den i olja, fritera den i olja. Och så blir det krispigt gott. Och sen är det alltid majs, kokt majs. Och sen älskar de vad de kallar för greens. Det är kål som de kokar i lite fett, så buljongfett, och äter till. Och sen är det ju potatismos som de har. Det är det liksom standard. Och sen älskar de ju bröd. Och det är ju ofta sån majsbröd gjort i bullar, i bullform, som de äter till. Så, och så brukar det vara, de dricker Kool-Aid för det mesta. Om de nu inte dricker öl, så blir det Kool-Aid som de blandar till. Det är det billigaste som man kan dricka i USA. Det är inte hälsosamt alls. Och maten är inte särskilt hälsosamt. Så de har ju bekymmer med sina kroppar. När de äter likadant från januari till den sista december. Samma när de ska äta något gott. Och sen om de ska äta ute, så går de till Kentucky Fried Chicken, till någon sån där ställe som de har kyckling då. Jag har majsbröd och har allt detsamma liksom. Och det ska vara, kan vara bönor också till också. Så, men det var gott eftersom jag var hungrig. För gudstjänsterna i amerikanska kyrkor, de kan vara ända fram till klockan 3-4 på eftermiddagen. De har inte någon bestämd tid. De vita kyrkorna, för det mesta, så är det redan bestämt innan de börjar vilken tid de ska sluta. Men i afroamerikanska kyrkorna så håller de på hur länge som helst. Och en gång var jag med att det var en som ringde pastorn mitt i gudstjänst. Så ringde han pastorn och bjöd in hela kyrkan till hans nya kyrka som han hade byggt. Och så då gjorde vi så att det var några kvinnor som lagade maten, och så åt vi i kyrkan mat. Och sen åkte vi, det kanske var ungefär nästan 2 timmar att köra med bil till den andra kyrkan. Ja, och sen blev det gudstjänst i den kyrkan. Så när jag var i den kyrkan så hade jag eget hem. Det var 2002 då. Och jag kom mitt i natten tillbaka hem då. Och men den gången var det otäckt när jag kom tillbaka hem till det huset som jag bodde i. För jag hade fått det huset. Det var inget riktigt hus, det var nästan som ett garage. Bara ett rum och kök, men det var i alla fall ett hem som jag hade. Och det sprang ju spindlar och sådana här scarbugs-aktiga. Och kackelacker, stora, sprang ju där, och det var ju inte isolerat och så. Det var ju bara som en förråd. Och ett större förråd då. Och jag var ihop med en
som det kallas för dikon. Det är ju näst. Jag tror att man kan jämföra med dekonen liksom i svenska kyrkan. Så som gör lite allt möjligt liksom tjänster i kyrkan. Och han var den som kom och hämtade oss på arbetet och körde hem oss. Och meningen var att vi skulle få lön från vårt jobb. Och så skulle vi ge det till kyrkan. Nu gick jag före min berättelse vad jag skulle prata om idag. Så jag stoppar där när jag kommer hem ifrån hela dagen med kyrkan. För jag måste fortsätta vidare på den här berättelsen om när jag var hos den här kvinnan som sjöng i kyrkkören. Det var en stor kyrka, en av de största kyrkorna i Portsmouth, Virginia. Den var modern och stor kyrka. Men hon och jag, vi sjöng i samma kör då. Och jag fick äran att stå precis intill prästen när han predikade. Och prästen han kände ju att jag var riktig liksom, att jag var sänd från Gud. Han förstod. Och han kunde liksom, när han fick liksom ifrån Gud någonting som han predikade om, då vände han sig alltid till mig och sen gjorde han tummen upp att det var okej. Men de blev ju arga, de här äldre kvinnorna. De var ju arga att jag var vit. Det var ju svart kyrka. Och det är ju många av de äldre svarta som inte ville se en vit i deras kyrka. Så de klagar ju hela tiden på mig. Att jag liksom gjorde saker som de inte tyckte om. Och de här kvinnorna var ju, jag vet inte om jag berättat om det här, att jag hade ju ingen mat. Jag hade ju tillräckligt så att jag kunde betala hyran på den här garaget. Men de stod ju i köket och lagade mat och skulle leverera då till folk som hade betalat för maten. Och sen när jag stod i dörröppningen och när de var klara med att lägga upp all maten i matlådor, så hade de mat över. Och så frågade de varandra, vem vill ha maten? Så jag stod ju inte i köket, jag fick ju inte, eftersom jag var vit så fick jag ju inte vara i köket. Och så de visste ju att jag stod där. Men då var det ju, nej, ingen ville ju ha det sista av maten. Så de spolade bara ut maten i slasken och i skräppåsar och så. Och när jag såg det liksom, då var det som om någon stod bakom mig. Alltså en osynlig stod bakom mig, men över min axel, och liksom att vi bägge två tittade in i köket. Och rösten sa att det finns mycket att göra inne i kyrkorna. Så det var ju liksom, nu för tiden har jag ju besök av folk som är i himlen som kommer ner och pratar med mig. Men de brukar bara prata i den engelska podcasten.
För de vill väl förmodligen att hela världen ska höra. Så då kommer de inte hit och pratar. I lilla Sverige liksom. Så det var någon som pratade med mig. Att det finns mycket att göra i kyrkan. Alltså jag menade att det finns mycket att göra inne i kyrkan. Och liksom inte på utsidan. För man behöver rensa upp också inne i kyrkan. Folk går ju dit och jag har ju varit med om att folk så fort de bara lämnar kyrklokalen så börjar de svära och börja röka och börja dricka sprit. Så det är bara låtsaspel mycket i kyrkorna, i församlingarna. Och det är ju sånt som den här anden som var vid axeln på mig sa liksom. Att de här kvinnorna visste ju att jag stod där, men eftersom jag var vit och de hatar vita så fick jag inte maten. Men då var det där liksom besväret och de fick ju veta det liksom, de så ledarna för den här kyrkan. Så en söndag morgon när vi hade vi skulle ha bibelskola, så kommer det någon, jag vet inte vad det var för sorts kyrka, men den var väldigt väldigt stor. Och då kommer det någon man som verkade vara liksom chef för alltihopa, liksom den största inom kyrkan där. Han kommer från någon annan stad liksom, åkte dit och de pekade på mig. Och när jag satt i klassrummet då vi skulle börja och bibelstudierna, då kommer mannen och sätter sig bredvid mig. Och sen så säger han till mig att jag ska öppna bibelskolan med en bön. Och så det gjorde jag ju det. Och det liksom, han ville visa att jag tillhörde kyrkan. Men det var en riktig svart kyrka, för vi sjöng slavsånger. Och det liksom, på väggarna var det ju Martin Luther King och alla de här berömda svarta människorna då. Och så sjöng vi slavsånger och jag sjöng med, för jag kände ju mig som en slav. Eftersom jag var hemlös och var fattig och var liksom beroende av andra människor. Så att jag sjöng med hela mitt hjärta. Så. Men jag ska fortsätta med. Jag kommer ihåg nu att hon hette Marta. Hette hon. Och hon var. Det syntes ju att hon hade lite vitt i sig. Hon var inte riktigt svart. Men hon hade ju flera hus som hon hyrde ut rum åt folk till. Och jag var den enda kvinnan som hon hyrde ut för. Och sen då när jag inte hade pengar till att betala hyra, då fick jag ligga då i vardagsrumsgolvet. Och jag höll ju på att bli våldtagen, men det var någon som kom och skyddade mig så jag inte blev våldtagen. Och det var ju hemskt liksom nästa dag liksom att jag hade varit med om det. Så jag ville ju helst inte komma tillbaka dit. Och då gick jag till. Jag fick ju aldrig mat hos Marta, utan jag var ju tvungen att gå till någon soppkök. Så jag satt där i soppköket och jag hade några stycken
Det var ju nästan aldrig kvinnor där, utan det var ju bara män i soppköket. För att kvinnorna, de tjänar pengar på att sälja sina kroppar, så att de hade pengar. Så det var någon kvinna ibland som passerade, som gick in och åt, som kanske inte hade fått så mycket pengar på natten. Eller att hon bara ville spara de pengarna. Så kom de in, men de var ju så nerknarkade. Och det var ju vita kvinnor som gick in där i soppköket. Men de tittade ju aldrig upp, utan alla visste ju att de hade varit ute och sålt sina kroppar. Men jag hade ju en 4-5 stycken killar. Så kanske var så där i ungefär 40-årsåldern. Som brukar sitta med mig och äta tillsammans. Och vi satt där och pratade. Så plötsligt kommer det en man in i soppköket. Men han ville inte ha någon mat. Utan han gick fram och satte sig hos mig. Och började prata och sa att han samlar upp folk till sin församling. Och han hade hört att jag hade kommit till soppköket ibland. Och att jag hade inget hem. Så han sa det att jag ska ordna hemmet åt dig, sa han. Och jag blev jätteglad. Det var ju en svart. Han var en jättekolsvart man. Och så fick jag följa med honom och det är ju otäckt, men jag tänkte aldrig så i de banorna att det är farligt att följa med okända människor. För jag var bara liksom tvungen att hitta på någon lösning, så då kunde man ju inte vara rädd om man ska få en lösning på sitt liv. Så jag följde ju med och han plockade upp några stycken i sin truck, bil. Och det var tre kvinnor, svarta kvinnor då. Och så jag. Och sen så ordnade han ett hotellrum. Så vi fick bo på ett riktigt hotell. Men de där kvinnorna, det var ju, de höll ju på och knarkade. Och de hade ju sina affärer liksom på nätterna. Men jag har vant mig vid att jag kan sova fast det är lampor fullt på. Jag sover ändå. Jag blir inte störd av det. Så på det viset har att vara hemlös har hjälpt mig att träna mig till att liksom bara fokusera mig på att sova. Så de höll ju på nätterna och knarkade och höll på. Och då, jag tror att de satte på lyse extra mycket för att störa mig. Så var det en man som kom in där som var lite så här, hade varit ihop med en av tjejerna. Och han var så här, diakon för den här kyrkan. Och sen så började han bli intresserad av mig och så att vi blev tillsammans, han och jag istället. Jag ska dricka lite. Sen en dag när så sa de på hotellet att vi fick lämna hotellrummet. För biskopen som han hette. Han hade inte kommit med pengar och betalat för oss.
Så hon låste hotellrummet med alla våra saker i. Och vi satt ute på trottoaren och väntade på att den här prästen, biskopen, skulle komma och med pengar och så att de kunde låsa, så att de låste upp rummen för oss så vi kunde hämta ut våra saker. Och de var ju helt vansinniga. Jag förstår ju idag att det var ju för att de hade knark inne på rummet som de inte fick tag i. Och jag visste inte vad det var för något. Jag var ju helt oskyldig när det gäller så här. Jag fattade ju ingenting om knark. Och liksom tänkte inte i de banorna. Så jag satt ju och läste Bibeln och på trottoarkanten. Och de sa till mig många gånger, hur kan du vara så lugn? Hur kan du vara så lugn? Liksom. Jag var helt vansinnig på mig. Hur kan du vara så lugn? Liksom. Men jag sa att det kommer alltid lugnt efter en storm. En storm varar aldrig evighet, sa jag till dem. Och då gillar de ju inte svaret. Men så kom ju biskopen då många, många timmar efter vad vi hade räknat med att han skulle komma med pengarna. Och löste ut oss. Och sen tog de andra tjejerna, de blev arga på biskopen så de försvann. Men jag hade ju ingenstans att försvinna till. Så jag bara var kvar. Och då så sa biskopen att jag ska ordna en bostad till dig, sa han. Och då så tog han mig till en övergivet hus. Sådana här condemned hus. Alltså som, det stod ju lappar på huset att det var inte beboeligt hus. Och det fanns ju ingen elektricitet i huset. Det fanns väl lite vatten, det hade de ju fixat. För det är liksom en enkel grej att bara sätta på vattenkranen. Så vatten hade jag med, och toaletten då så spolades ju. Men jag hade ingen elektricitet och det var ju nu i december var det. Och i Virginia där snöade i december. Inte så jättemycket men det kan ju gå ner under nollgradet. Och där... Det var ett stort hus som jag bodde i. Men det hade ju ingen värme i huset. Och sen var ju huset fullt med knarkare. Så jag förstår ju liksom meningen med att jag skulle bli ihop med den här afroamerikanska mannen. För att jag tror att jag aldrig hade överlevt om inte han hade krypit ner i sängen hos mig och värmde upp sängen. För det var så kallt. Det var så vansinnigt kallt. Jag trodde innan han kom och kröp ner så tänkte jag att jag kommer att frysa ihjäl. Jag kommer att frysa ihjäl i natt. Det var så enormt kallt. Och sen hade jag, vi satte en byrå framför dörren så att folk inte kunde komma in i dörren. Så att vi hade ett rum för oss själva då. Och knarkarna var lösa där liksom, kom och gick. Allt kunde ju hända. Det var ju bara att Guds försyn att de inte tände eld på huset. Då hade man ju inte kommit ut med byrån. En tung byrå framför dörren.
Och men alltså, jag förstår ju. Alltså, Guds plan ser ju inte ut som våran plan i liksom det mänskliga tänkandet. Utan den här mannen kom ju in i mitt liv för att värma upp sängen, alltså. Och sen så ville ju inte han vara kvar där. Utan han hyrde. Han kunde hyra en. Eftersom han var diakon i kyrkan så var han ju del av de pengar som kyrkan fick in. Så att han kunde ju hyra en bostad. Den här garagestilen då. Och sen jobbade jag på nätterna. Och jag fick ju höra av mina vänner att de sa ju att han håller på och knarkar. Han är ingen riktig diakon, han knarkar. Och så berättar de ju det att den här biskopen, han hade ju åkt runt och plockat upp folk som liksom bara stod och hängde i hörnen. Det var ju inga riktiga liksom någon som är kallad av Gud, utan det var ju knarklangare som han hade plockat upp för att göra en kyrka, och pengarna gick åt knark, det som de fick in i kyrkan. Så det var ju bara knarkare som var i kyrkan, och sen jag då. Och men jag fick ju ett hem då genom honom också. Och sen så blev det där till slut att en dag när jag, en morgon när jag kommer in i hemmet, då fick jag ju, för det första hade de ju stulit alla mina pengar jag hade sparat från mitt jobb. Och sen låg det fullt med fimpar på golvet, och det var ju ihoprullade fimpar, det var ju inga riktiga cigaretter, utan det var ju knark cigarettstumpar. Och mina vänner hade ju sagt det, att när du är på jobbet så håller de på och knarkar i ditt hem, sa de till mig. Men jag förstod ju inte, jag fattade ju inte, jag liksom fattade ju inte vad de sa för någonting. Liksom, jag var ju inne på att han är ju kyrkad och kan han ju inte hålla på med knark. Men det visar ju sig att hela kyrkan knarkade och pengarna gick till knark. Och sen visar ju sig att biskopen, han var ju gift i New York och hade barn i New York. Men så hade han också en kvinna i Portsmouth i Virginia. Så han hade två fruar. Och så hade han barn med den här nya frun också. Så han var en kriminell man. Så till slut kom ju polisen och tog honom. Så då upphörde kyrkan. Och jag sa ju till den här dikon att du får försvinna härifrån mitt hem. Jag vet att du håller på och knarkar. Och sen så då kastade jag ut alla hans kläder. Så han fick lämna. Och sen hade jag då ett hem. Och jag jobbade så att jag kunde ju betala hyran då. Och sen när jag städade upp efter honom, då fick jag ju se att det var fullt med, jag hittade ju knarkredskap och lite sådana saker som, det var lite knarksaker. Så jag visste ju inte. Sen så på natten kom ju han in, och han in genom fönstret. Och det var väl så mörkt så han inte såg var knarket var och så. Och så att jag gick till polisen och sa till att han kommer in på nätterna till mig, fast vi är inte ihop. Och jag är rädd
att han håller på och kommer in. Och jag har hittat knarksaker i mitt hem. Och polisen sa, jag ska visa dig, sa han. Och så visade han två foton på män. Och så sa han, är det han? Nej, sa jag. Är det den här? Sa han. Och då var det han Deacon. Och han hade ju gjort jättemycket kriminella saker. Så polisen kände ju till honom. Och polisen körde hem mig och gick in i huset. Och jag visste ju inte. Jag hade ju ingen aning om lagen i USA. Men om man har knark inne i huset. Även om man inte knarkar själv. Men om bara knark finns i huset. Så kan man åka på flera års fängelse. Och den här polisen, han förstod ju liksom. Jag var vit och liksom han hörde hur naiv jag var. Och hade jag varit amerikansk så hade jag ju inte tagit polisen hem till mig. Med knark. Och, nej, jag visade ju liksom skede med knark på. Och hans... Han hade några overallkläder som det låg knark i. Och jag visade polisen, titta, det är knark här. Liksom visade allt som jag hade hittat. Och polisen sa så här, nej, ja men jag tar det med mig, sa han. Så det är helt okej, hej då liksom. Han förstod att jag var helt... bombad. Att jag inte fattar någonting om det här med knark och liksom USA:s lagar eller någonting. Så han kunde ju, om han hade varit elak, kunde han ju ha satt mig i fängelse. Men han gjorde inte det. För jag var för dum och för bombad. Så att jag kom ju in liksom från askan till elden helt liksom. Det blev ju aldrig något bra liksom, för jag fick ju aldrig någon som riktigt hjälpte mig. För meningen med att jag fick hjälp av den här kyrkan var att de ordnade ju så att vi fick arbete och så skulle vi betala då. De skulle ha hela våra löner. Och så skulle vi få liksom utav dem mat och husrum. Och det var ju liksom pengar som vi skulle tjäna till deras knark. Och så jag har varit det så då liksom visade ju mig Gud att det finns ju kyrkor där knark ligger, betalar till prästerna att stå där. Så djävulen står ju i predikstolen och predikar i många församlingar. Han är inte rädd. Och att vara i en kyrka, och särskilt när den är uppbyggd av kriminella. Och då. Men en gång när jag var i kyrkan, det var lite olika lokaler vi var i. Förmodligen så betalade de inte hyran. Och då var de tvungna att flytta på sig. Men så en gång så, när vi hade gudstjänst, så kommer det en vit kvinna in. Och hon säger inget, utan hon går bara fram och så plockar hon upp en tvärflöjt och börjar spela jättefint. Och jag visste ju inte att de höll på med knark. Men hon sa till mig sen efteråt att hon var
Så hon arbetade där, för vi var på en skola. Vi hade hyrt en klassrum som vi hade till gudstjänst, och hon var hjälplärare på den här skolan. Det var som universitet var det. Och vi blev vänner, hon och jag. Och för som det hela tiden har varit, liksom en kortare tid då. Och hon tog med mig till andra kyrkor, till sådana som hon kände. Och jag tyckte det var så konstigt, för att hon var bara med afroamerikanska kyrkor. Och men jag förstår ju vad som efteråt, så vet jag ju varför hon var. Därför att hon höll på och knarkade, fast jag inte såg det. Och hon påstod att hon var rysk. Att hennes släktingar var ryska, påstod hon. Så det var ju bra, för att hon tog med mig till rysk ortodox kyrka. Så då fick jag se hur det var en gudstjänst i rysk ortodoxa. Och man fick ju stå hela gudstjänsten. Det fanns ju inga stolar att sitta på, utan man bara stod. Och efteråt så gick vi in i ett rum, och där fanns det vin och öl och mat, man kunde dricka sprit där. Och jag pratade med min dotter häromdagen, och hon vet allting liksom inom historiskt och liksom religion. Hon är ju i en församling. Så hon läser väldigt mycket böcker, min dotter. Så väldigt intelligent. Och hon sa till mig det, att det är så i den rysk-ortodoxa kyrkan, att det är en synd att ha kvar spriten. Så det som de har liksom till nattvard i de kyrkorna måste drickas upp. De får inte lämna lokalen. Och det blir ju förstört om det står öppet. Så dricker de upp det. Det var nästan att det förväntades av det med en rysk-ortodox. Ryssarna med sitt sprit. Så hon tog med mig, och jag liksom fick ju där liksom tillsammans med henne, fick jag ju känna lite utav en normal liv. För hon hade ett stort hus, ett jättefint hus. För hon hade barn, tre barn hade hon med tre rika män, så hon fick underhåll för barnen. Så att hon hade jättestort, fint hus, och skapat som en vit människa har det. Så att det kändes ju liksom att jag fick lugn och ro med henne en stund. Och så var vi till en kyrka där den kvinnan var så där att hon hörde ifrån Gud. Hon hade en känsla liksom. Och så gick jag ju fram till henne, och hon tog min hand. Det var ju en svart kvinna där. Och hon sa så här, speciellt det här, sa hon, att
du kommer att lära henne. Jag kommer inte ihåg vad hon hette, hon kvinnan som jag var med. Jag kanske kommer på det senare. Men du kommer att lära henne från Bibeln och från Gud. Kommer du att lära henne. Och hon kommer att lära dig amerikanska, sa hon till mig. Och för att den här kvinnan, jag hade ju inte pratat med den här kvinnan och hon visste ju inte att jag kom från ett annat land. Men hon sa det att hon kommer att lära dig svenska. Hon kommer att lära sig amerikanska. Och du kommer att lära henne från Gud. Och det, efter ett tag så blev det så. Att jag visade vad hon nu hette. Jag visade henne mirakel som hände när hon och jag var tillsammans. Hände det flera mirakel. Så hon såg det. Men jag vet inte hur mycket hon förstod det hela. Liksom eftersom efter ett tag så var jag tvungen att lämna området. Lämna Portsmouth. Därför att jag blev hemlös. För jag hade inga pengar att betala hyran. Så jag fick ju börja att bli hemlös igen. Så det var ju precis som jag bara hade ett hem. För att min dotter kom och hälsade på då. På sommaren 2002. Och hon stannade ju hos mig ungefär en månad. Och då var jag ju tvungen att ha ett hem för henne. För jag kunde ju inte gå till något härbärge med min dotter som kommer ifrån Sverige. Som har en pappa som är miljonär. Och sen liksom. Och jag var tvungen att ta hennes pengar. Hon hade ju pengar med sig som hon skulle bara liksom ha. Så hon roa sig och köpa kläder och sådär i USA. Men hon fick ge mig alla pengarna så att jag kunde betala hyras. Och jag känner ju lite skam över att jag tog hennes pengar. Men det var ju nödvändigt. Om jag inte hade tagit hennes pengar så hade hon ju fått legat med konstiga, tokiga människor på ett härbärge. Det hade ju inte varit något bra för henne liksom. Det hade ju blivit jätterädsla. Och så att jag var ju tvungen att ta hennes pengar som hon hade till hyran. Och sen precis när hon lämnade mig så fick jag lämna hemmet också. Precis samma dag som hon flög hem till Sverige så var det en lapp på dörren att jag fick inte bo kvar. Så det var som så där perfekt liksom tajmat. Så jag skulle bara fortsätta min färd som hemlös och se saker. Och jag kanske nästa gång kommer ihåg vad hon hette. Den tjejen som jag var tillsammans med, som alltså väninna, hon var väl, hon kanske var vid 40-årsåldern, mellan 35-40 ungefär så där. Men då, folk trodde ju att jag var yngre i USA, så det var ingen frågan om ålder mellan henne och mig. Så de trodde ju vi var ungefär lika gamla, mellan 35 och 40. Men jag var ju 50 år, så jag har alltid sett yngre ut. Och då i USA, när man inte dricker sprit eller knarkar eller röker, så ser man ju yngre ut.
Hon rökte jättemycket. Och hon ville att vi skulle dricka vin också. Så. Och sen efteråt så förstår jag ju att hon knarkade också. Över vad jag fick se sen. Så jag får, det är lite så här, lite hoppigt här när jag bodde i Portsmouth, för det var mycket som hände där. Det finns så mycket att berätta, men jag var ju jag bodde längsta tiden i Portsmouth, om vi inte skulle prata om när jag bodde hos muslimerna. Där bodde jag 1 år. Men i Portsmouth bodde jag nog 1 år också. Och så mycket hände. Och jag har ju inte tid nu att... För jag försöker hålla en timma episoderna. Så jag får berätta om henne. Vad hon nu hette. Nu måste jag liksom ta reda på vad hon hette. Hon hette inte Linda, men hon hette nog lite liknande där. Men det kommer jag nog, hoppas jag, att jag kommer ihåg till nästa episod. Som jag ska berätta hela om henne. Det blir en hel episod. När jag tillsammans med den här kvinnan. Och så... Jag tackar för att ni vill lyssna. Och jag är så glad för att min podcast, den ökar och ökar och ökar. Och folk delar med sig utav mina episoder också, så den sprids. Och jag har ju mest, de mest som lyssnar på mig är i USA. Och sen... Men svenskar lyssnar till mig. Ni är på 4:e plats på topplistan över vilka som lyssnar på min podcast. Så Sverige har ökat jättemycket. Så jag vet ju att jag skulle inte vara orolig från början. När jag började med podcasten. Fast jag visste ju inte vad podcasten skulle handla om riktigt. Men den där jag pratar amerikanska, där den har ju gäster ifrån himmelriket. Och de pratar ju. Och det blir ju helt i andlig närvaro i den engelska. Så om ni kan engelska, så ska ni ju lyssna på den podcasten om ni vill veta om Guds rike. Om de varnar om saker som kommer att hända i framtiden. De ger helande också. Det är många saker de gör, de här som kommer ner. Och det är inte... demoner. Det är djävulen som håller på och säger att om du hör något i himlen eller liksom i luften, om du hör något i luften, då är det demoner. Och så lär de ut i församlingarna i Sverige jättemycket, och i andra församlingar också, att det är demoner. Och så man ska inte lyssna på det här i luften som pratar till dig. Så att då får ju inte folk kontakt med Gud. De får ju inte höra vad Gud säger till dem. Genom att djävulen skrämmer dem med att det är demoner, det är onda makter som pratar till dig ifrån luften. Och jag tror att jag har fått de som lyssnar på min amerikanska, att jag har fått många att förstå att det här är inte demoner, för att de pratar ju bara positivt. De säger ju aldrig elaka saker, de säger ju inget negativt, om det inte är så att de varnar för saker liksom, att man inte ska göra. Och
djävulen vill ju ha död. Demonerna vill ju döda folk. Och de som jag har som gäster, de säger ju till att man ska inte ta livet av sig. För att det inte är Guds vilja. Man får inte ta livet av sig, för vi är inte Gud. Så vi kan inte bestämma över våra liv och ta livet av oss. Och det skulle ju aldrig demoner säga. De skulle ju säga att det är lika bra att du slutar livet, för att är det så eländigt så bara sluta liksom. Så hade de ju sagt. Men de här säger ju till att man får inte ta livet av sig. Så jag hoppas att du som lyssnar här, att du förstår att det jag har hört ifrån Gud, att det är från Gud och inte demoner. Så bli inte lurad av djävulen att tro att det är demoner eller att man har hjärnspöken eller någonting sånt där som djävulen liksom påstår, för att vi inte ska ha någon kontakt med Gud och hans rike. Så tack för att ni lyssnar. Och Gud älskar er och jag älskar er också. Tack.